Välkommen till kanalen Konstaplar i Vildmarken. Där jag nu är på väg ut för säsongspremiär för kamintält. Det är mitten av december. Så här ska det bli skönt att äntligen få komma ut. Kul om ni hänger med. Här ska vi gå i det. Kom. Här. Ja, men nu närmar oss platsen jag har tittat ut här. Ira, vad tror du om det här? Kom här, ska vi se. Här tror jag att vi kan satsa på. Här är platsen som jag har tänkt mig. Ganska platt i alla fall. Hur blött är det då? Ja, det är klart att det är blött. Det är spöregnat i flera dagar här nu. Men ja, jag tror faktiskt jag kör här. Jag har preppat lite i det här området. Det var den här platsen jag hade tittat på. Så jag var faktiskt här och dumpade ved och lite annan utrustning uppe där bakom en sten. Så vi går väl upp och ser om jag har kvar den. Ska vi se om det ligger kvar. Om någon djur har dragit iväg det. Eller om någon människa har lyckats se det. Det borde ju inte vara borta, tänker jag. Det verkar ju orimligt. Nej, där är det. Kör sån här IKEA-kasse med sån här dragkedja runt. Dragkedjan är ju värdelös, men själva kassen är faktiskt riktigt bra. Och man ser här har det ju hållit
ska bara bära ner den här. Vad trött man blir på sig själv. Jag har satt ut och in. Och har inte reagerat. Icke stolpskott. Alltså. Ja, typisk säsongstart. Så ner med skiten. Och gör om det. Ska hitta någon sten tror jag så jag kan banka in dem. Jättemycket sten i marken. Det trodde jag inte. Så jag kan hitta någon sten. Det är ju otroligt alltså. Ja, det var det. Det är bara att göra om. Gör rätt, gör om. Jag kan tänka mig ett antal av er bara, vad håller karn på med? Ser ni inte att det är ut och in? Nej, det är bara jag känner ibland. Trött i huvudet. Jag vill få upp det här innan det är mörkt. Och så, tänk till innan än efter. Det är bättre. Men nu börjar jag väl få på lite bättre stuk. Snart ska jag sätta in golvet på ena sidan. Jag brukar försöka få ut om det går. Får man lite mer utrymme. Även om det inte ser klokt ut så ger det faktiskt mer utrymme. Så nu är det bara på med golvet. Ett halvgolv där inne. Och sen in med kaminen. Så jag ska gissa att jag har max 2 timmars ljus kvar. Verkligen ett bra köp den här kaminen alltså. Förlänger ju hela säsongen och man kan sitta ute även när det är mörkt och sitta och elda. Och så är jag så glad att köra de här nästade rören alltså. Så bra alltså. De har ju så här 1, 2, 3 så det är bara att liksom följa nummerordningen. Så det blir liksom inte så mycket enklare än så här. Sätter det igen. Kanon. Kaminen uppe också. Ja, ta sig en lilla tid. Ja, jag ser den går att få rakare faktiskt. Och så justera det där. Ska jag testa min nya kniv här. Från Kastrums. Tänker att jag pratar lite mer om den sen. Men tänker jag ska splitta lite ved här. Ida, du står helt i vägen för kameran. Där. Så, tack. Jag gillar ju väldigt mycket min F1, men den känns ibland om man ska splinta riktigt tjock ved så tycker jag att bladet ibland känns lite för kort. Därför köpte jag en liten längre den här gången. Ja, jag fortsätter väl lite till här. Men det kändes ju bra första gången. Det kändes riktigt bra faktiskt. Kom snacka mer om den sen. Ja men nu kör vi igång elden här tänker jag. Eldpåsen som jag alltid har med mig. Den är svinbra. Några enkla eldningsgrejer och tändstickor. Och mitt blåsrör som jag har pratat många gånger om. Världens billigaste och bästa investering.
Och sen har jag preppat lite grann, som man ser. Så tänker att vi kör igång den här. Så vi kan börja göra den här speciallunchen. Det här blir ju kanon tror jag. Spjället är vidöppet. Han har någon tunnrackare här också. Det är redan. Ställer vi så får lite drag i den där också. Ja men det ser ut att ta sig. Det är svinfort varmt alltså. Så ja, sätter vi bara igång. Nu är det mysiga börjar. Ja det är redan varmt och skönt här inne. Det går så fort när kaminen kommer igång alltså. Så passa på att filma lite så man ser hur det ser ut då. Jag sitter i en stol här bredvid. Och Ira hon ligger bredvid. Testar att ha en sån här vanlig så här biltema fönstergrej till bil där. Och ligga på. Och sen kommer hon ha en helt ny overall. En sån för riktig kyla. Det kommer det inte vara här nere för det är ju aldrig särskilt kallt runt där jag bor. Men så här har jag försökt att packa upp då som det ser ut. Och sen kommer jag hänga ljuskäglor och sånt här i taket ner. Då har jag ändå liksom stängt ventilen. Jag har stängt tillförseln fram så mycket det går. Och ja. Det är nästan vet så bastuvarning när man sitter inne nu. Så ja, otroligt sanslöst vad det blir varmt snabbt alltså. Nu tror jag att den är på väg ner i alla fall, tack och lov. Det var ju helt absurt. Så ja, det är svårt det där men det är mysigt. Det är det jag gillar med kamintält. Man håller på och eldar och sitter och justerar och fixar och donar. Tycker det är riktigt mysigt alltså. Slappa lite till här. Sen är det nog dags att bjuda på den här speciallunchen som jag tror inte många har kört ute. Jag börjar smälta. Oj, vattnas i munnen alltså. Ja, ni vet inte vad ni har missat. Börjar det koka vet du. Det tar sin lilla tid. Så att nu kan jag lägga på. Ska jag göra. Om man bryter ner det i 4 små bitar. Stoppar vi i det här. Och så kommer det att mjukna till det. Så nu ska vi bara peta lite i det här. Det ligger där och gona till sig. Perfekt. Kanske för att gona till sig kanske i 1 minut säger jag ungefär. Så det är ingen lång tid. Ligger i tallriken här. Så då ska vi ha på lite smör. Och så på med
lingonsylt. Mycket ska du ha. Här skulle man ha riktig lingonsylt, men får ta den här klämsylten. Sådär. Sen är det bara att börja njuta. Det är fint alltså. Bara skinkan som saknas nu. Tyvärr. Och första gången på sen förra julen. Och ni som följer mig, ni vet att jag njuter inte direkt av mat när jag är ute så här. Och nu bara jag vill inte äta för mycket nu heller, för att jag kan ta massor här när jag käkar hemma. Men jag ska ju käka en riktigt fin köttbit som jag köpt. Och så här röster till det. Så vill inte förstöra. Ja, men tänkte gå en liten promenad här. Passa på in efter lunchen där och innan middagen och innan man har satt sig helt till ro där. Så är nära en sjö här på sträcka, vad är det, 5-2 va? På Sörmlandsleden. Bredvid en sjö som heter Muskan. Vi har lagt ut lite filmer när vi går runt Muskan där, eller en i alla fall. Så kan ni se om ni inte har sett. Så där tänkte jag gå ner och se lite grann. Så vi får se om det går att filma någonting eller om det är för mörkt helt enkelt. Vi knallar väl iväg, tänker jag. And fades away like a bruise on your skin, blue sky above yellow ground. Vi är fram till vindskyddet som faktiskt ser ledigt ut. Det är ganska ofta det är upptaget. Det här är alltså vindskyddet vid Muskan då. Muskan. Så att det är ett ganska fint vindskydd, men det har funnits väldigt länge. Jag har bilder från när jag är här och är runt 20. Jag är nog lite yngre än 20. Så att. Men det håller ju fortfarande. Och det här utsikten nu då. På kvällen. Fortfarande lite ljust. Så det går faktiskt att se. So much beauty everywhere, and it's peeking at me through the trees. Although I'm going along there, I will see through eternity. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long.
fades away, stings, hurts, goes astray. Life comes and fades away, twists, burns, turns away. Life comes and fades away, stings and hurts, goes astray. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long, so long, I'll see you someday. So long, so long, so long. Fram tillbaka till tältet. Ska vi komma igång lite här inne. Man ser väl inte mig alls. Jo, lite kanske. Ja, men nu tänkte jag starta igång kaminen igen. Och göra lite glögg, tänkte jag. Det blir ju superfint, tycker jag. Ja, men då är vi tillbaka efter promenaden där. Det är en ganska lång promenad. Men det var mysigt, det var skönt. Jag gillar att gå i skogen när det är kolsvart. Och när man gick ner vid sjön där kunde man ju faktiskt se lite grann. Så det var ju trevligt. Då ska vi se, det är ju nästan jul nu. Och då är det ju alltid gott med lite varm dryck. Så jag tänkte göra lite glögg. Och det är någon lite speciell variant här. Den är på... den är gjord på blåbärsvin. Så den tänkte jag skulle testa. Det känns ju riktigt schysst. Och det känns också helt rätt när man är ute så här i skogen. Så att det här blir spännande. Så nu drar vi på, lägger den på, tänker i. Kör den i, får vi lite kanske kaffesmak, men det säger man inte nej till ändå. Tror jag kokat vatten i den här många gånger ändå, så. Så där. Drar vi på. Lock. Jag kan säga att det luktar jättegott. Det luktar typ blåbär. Ja, det här blir spännande. Ja, kul. Nu är det nog dags. Pröva. Sätter den långt här ute. Här blir spännande. Du var god. Oj, oj, oj. Det här var riktigt nästan som varm saft nästan. Ja, det här köttet är förkryddat. Här vill man inte förstöra. Fin köttbit, entrecote. Det är väldigt svårt att veta vilken värme man har på när man kör så här. Man försöker liksom se, börjar röret bli rött,
eller sidorna, då är det väldigt varmt. Så då får man liksom tagga ner och stänga spjällen där. Jag tror faktiskt att jag gör det nu. Och det är dags. Köttbiten har tagit upp hela den här. Men inte så krångligt. Lite röstig. God bearnaisesås och lite barbecue-sås. Sen är man hemma. Man behöver inte krångla till det så mycket mer faktiskt. Det här köttet var riktigt bra. Riktigt bra. Och röster blir alltid gott. Ja. Om man inte bränner sönder den. Ja. Nämen. Jag sitter nog och käkar här i godan ro. Så slipper ni se mig sitta och tugga här för fullt. Då har man diskat. Käkat gott. Riktigt nice faktiskt. Ira fick en del av köttet och har en väldigt stor köttbit. Så hon är också väldigt nöjd. Hon vill ha mer i och för sig. Så brukar koka upp varmvatten och sen diska och sen ta bara gräs och mossa och köra runt där. Så det funkar bra. Så nu tänkte jag väl bara kanske, vad är klockan? 7:30. Det är helt sjukt. Det har varit mörkt så klockan 3 liksom. Det är ju helt sanslöst den här tiden egentligen. Men håll på att göra ordning för kvällen. Nej, du får ligga där gumman. Så ligg kvar där. Så stanna. Och gärna kliva upp i min sovsäck. Inga betänkligheter kring det. Duktig tjej. Tror jag passar på att säga godnatt här. Ska vi säga godnatt båda två? Så syns vi imorgon. Ja, god morgon. Det var en kall och fuktig natt. Men det har ändå gått helt okej. Och Ira, hennes nya värmeplagg här verkar funkat jättebra. Det var bra. Det verkar vara vattentätt också så att det var jättebra för hon kommer åt duken med jämna mellanrum. Ja. Ja. Kör vi lite mysmorgon. Nu ska vi snart börja starta igång kaminen. Ja, men det blir bra. God morgon som sagt var. Men håller man på, ska jag försöka tända igång kaminen här på morgonkvisten. Så få igång lite värme här inne. Regnar ute och väl 6 grader tror jag det är på visade tempen. Så att det är inte särskilt kallt. Var nere på 4 i natt så det var ju inte farligt heller. Ja, vi ser. Få igång den här. Så man kan få sig lite kaffe kanske. Det vore nice. You want to leave this place where we grew up. This old times put it on. Tänkte prata lite grann om det här nya liggunderlaget från Tensor. Nemo Tensor. Och det är Extreme
Och den här är väldigt, väldigt värmestark. Och den är på 8,5 i R-värde. Jag tror att det är det högsta R-värdet på den här lätta vikten. Den väger 625 tror jag att det är. Så det är väldigt lätt och väldigt, väldigt värt så att säga värme kontra vikten. Jag har bara sovit en natt nu och det var nu i natt på den. Jag kan konstatera att det är nästan så att man känner hur värmen kommer in underifrån. Alltså det är helt sanslöst. Så kan verkligen rekommendera den ur ett värmeperspektiv. Ska bli spännande att testa sen med riktig kyla. Med frusen mark så att säga. På snö. Den här i natt var ju, jag tror vad som kallas 4 grader. Så det är ju inte särskilt kallt och det var ju inte fruset någonting. Men det jag kan säga som jag inte riktigt gillade, det var att materialet var väldigt, väldigt glidigt. Ihop med min sovsäck då, som är Mountain Gear, så var den här, alltså man åkte verkligen runt. Så jag gissar att den här är bättre egentligen att ha på en quilt. Så det kan vara en rekommendation tänker jag. Men det var inte så att det inte funkade, utan det är också en liten vanlig sak. Första natten sover man ofta ganska oroligt och rör på sig, så att det är inte så konstigt att man glider runt. Men ja, jag gillade den här. Den här får bra betyg. Vill ni ha ett bra liggunderlag som är lätt och har bra R-värde, då ska ni köpa den här. Jag köpte den här för nästan 3000, 2900 någonting. Så den kanske går att hitta billigare och då är det, tycker jag, bara slå till egentligen. Ja, ett bra liggunderlag. Som ni ser så är den är inte stor när den är ihoppackad. Så att, ja, riktigt smidig faktiskt. Inte om man ser bättre så här kanske. Ja, men då är kaffepannan på här. Så nu ska vi få i oss lite kaffe. Eller oss säger jag. Ida ska väl inte ha kaffe, det är jag som ska. För lite kaffe. Ja, det är så gott. Det är något speciellt med kaffe. Alltså jag i och för sig älskar alltid kaffe med. Men det är något speciellt när man är ute så här. Och just kokkaffe. Allt lyckat. Alltid svårt tycker jag när man höftar bara så. Men det var bra. Jag tänkte passa på och visa den här också. Castrums 14. Vilket innebär att den här då är knivbladet är 14 centimeter. Det är en sån här tångkniv tror jag det heter. Alltså det går rakt igenom hela. Så väldigt, väldigt säker. Och den är, bredden på den är 4,2 millimeter är den. Så den är också ganska ny. Så jag har bara använt den egentligen. Ja, idag var det ju ordentligt. Så har både prövat att klyva mycket ved. Inga som helst problem med det, tvärtom funkade väldigt bra. I och med att den är ganska lång så kan man slå på utsidan, inga problem. Prövade även att hugga med den och det funkade jättebra. Så kändes väldigt positivt, stabilt faktiskt. Själva kniven är 26 centimeter
Så den är ju en ganska rejäl kniv, som sagt var. 14 cm själva bladet, själva kniven 26 cm. Men jag tycker ju att det gör ju att till exempel klyva ved och hugga med den gör ju mycket lättare. En nackdel tycker jag med en lite längre kniv är att när man täljer så blir det, om man ska göra till exempel små fliser av, eller man ska tälja upp någonting, så blir det lite jobbigare med en längre. Men det är kanske bara en vanlig sak. Jag är så van med min F1 som har mycket kortare blad, så den tycker jag går mycket lättare. Men det är väl också så, det finns väl inte en kniv som kan göra allt. Så att, ja, och gjord i handtaget i björk, så jag tycker att det är en väldigt snygg kniv personligen. Och det gillar jag. Den här varianten är ju att den har också ett tändstål med sig. Vilket gör att man alltid har med sig ett tändstål. Det gillar ju jag. Och det är ju perfekt. Ja, du ska inte få det där på dig. Omdöme då. Mycket bra. Gillar den. Skarpt. Kan rekommendera. Kul också att köra fällkniven eller Kastrums som är svenskt tillverkare. Så det gillar vi. Nej, knäpphund. Då är det färdigpackat. Äntligen. Tar sin lilla tid, kan man lugnt säga. Och nu har jag bokat mötesplats med frugan som får komma och hämta mig vid en grusväg som man kan gå upp till. Så nu blir det bara att börja knalla och försöka njuta av den här sista timmen. Sen är den här helgen över. Det går fort de här dagarna ute. Ja. This is a love song, despite what you think. No matter what happens tomorrow, I just wanted to tell you one thing. I'll never, ever give up. Never, ever, my love. I may fail a million times, but I'm stubborn as, and I'll never, ever give up on you. Meet me in the garden where the wildflowers bloom. Forever, trust me, my darling, as I sing you this song. And I'll never, ever give up. Never, ever, my love. I may fail a million times, but I'm stubborn, and I'll never, ever give up on you, my love, on you, my love, on you, my love, on you, my love.
give up. Börjar jag närma mig uppsamlingsplatsen här. Hörde inte dessutom en fyrhjuling här så jag kopplade i IRA. Så jag gissar att det är jägarna som är igång. Ja, men stort tack för att ni har kollat på det här och att ni har följt med hela vägen fram till hit. Jätteroligt. Det är superuppskattat. Så stort tack för det och hoppas ni också kommer ut trots att det är vinter och värdelöst väder här nere runt Stockholm. Ja, ni får gärna gilla och kommentera och prenumerera. Det är väldigt uppskattat. Så får ni väldigt gärna göra. Och som ni vet så gillar jag ju att recensera och pröva saker, utrustning. Så förhoppningsvis kommer en film här ganska snart för min utrustning för 2026. Så hoppas ni vill se den. Så tack återigen att ni har kollat. Ta hand om er.